Hallå, hallå! Hej! Nu har vi åkt tåg till Stockholm på väg till Märsta. Ja, vi kommer från Bråvalla i natt, så vi är lite mosiga. Rösten är inte på topp, så jag har tystnadsplikt, tänkte jag säga. Jag har talförbud. Talförbud. Och vi är med Charlie idag! Wey! Han ska med oss, vi ska spela på vinyl ikväll. Ja. Ska det bli kul, Charlie? Ja, absolut. Har du sett det vi har förtöljt? Ja. När? Strömpus. Just det. Ja. Det var länge sedan. Ska vi hitta rätt här? Jag är så jävla bajs. Vill du köpa käk? Vad sa du, Charlie? Va? Vad sa du? Jag är sketnödig. Och jag är kissnödig. Nej, Charlie. Kan du ta det? Ja. Mitt på mig. Mitt på dig. Centralstationen. Åh, herregud, vi är trötta idag alltså. Alltså jag är ändå så här taggad, men det är lite tråkigt för jag har inte fått prata, så då blir jag trött. Skulle du köpa några hamburgare eller? Ja. Hinner vi? Ja, här. Nu ska vi åka ett litet tåg till som tar typ jättekort tid. Sen blir vi pämtade i Märsta. Ja. Ska vi iväg och soundchecka? Så vi ses i Märsta. Så där, då är vi framme på klubben. Woop woop. Taggade. Nu ska vi soundchecka. Jag tycker han mejlar så bra. Nu hör du bra. Säg någonting. Hallå? Hallå. Alltså, tänk sen när alla står här. Jag kommer bara. Och såhär hockeytacklar på rumpen. Generellt tyckte du att det var högt ljud. Vi gillar när det är högt också, allt. Öppna mina ögon, låt det ljuset skrama in. På bordet står det handfulla glas med lamorin. Ett jävla långt slut där, va? Sådär! Oj! Bra! Det är det för filmen. Nu har vi precis soundcheckat och ska gå in och checka in på hotellet. Jaha, jag tror att det är det. 105. Hon sa väl att våningen längst upp? Nej, hon sa hissen. Vi kan inte åka till våning 3 när vi ska till 105. Det känns som vi är på 1. Det lär ju stå här, om ni håller i hissen. Då åker vi. Nej, det här är helt fel. Ja. Ettan då? Då hade vi rum 150. Du sa 500. 105. 105-103. Jag ville hänga upp den här. Du fick inte. Jävla skitdåligt tycker jag. Du får... Vi kan klissa fast den på din rygg. Ska ni gå runt på den? Fan, vilka tjusiga damer. Ja. Wow. Ja, de har väldigt fin bild. Ja, de är bra. Men hon sa att det är lite gångavstånd. Ja. Hon visste jag väl inte kanske. Hon bara, det är skitlångt ju. Jag kommer inte in. Varför är det? Jo! Lise! Och här är toan. Oj, vilken stor spegel. Shit, vad fett. Nu ska jag på toa, så ni får inte följa med mig. Bye bye. Jag tror att vi gillar det. Vi äter. Är ni hungriga? Ja, så jävla. Vad har vi beställt för mat då? Jag vet inte. Gravad, grillad röding. Allt ett. Röding. Gissas vad gott det luktar. Jag älskar hummusasås. Nom. Smakar det så? Vi sov precis. Efter att jag hade ätit. Nu är vi på klubben. Med Alex. Laddade. Ja! Han kör som en bilkjuv den här, Alex. Hello. Now we are in all of them.
hon såg på så jävla hårt. Ja, eller du kan skjutsa oss över bron. Nu har vi vaknat och på väg hem till ro. Charlie, kan du berätta oss historien igen? Ja, men så, jag mår så dåligt över det där idag. Jag mår så dåligt. Berätta. Ja, Elin hade ju tagit lite brieost i morse. Jag bara, ja men gud vad gott. Ja, på frukosten. Och jag tänkte, åh gud vad gott. Så jag gick dit, skulle hämta en. Då stod det en tjej där med kniven och skulle skära sig en bit. Då tog jag hela osten och gick. Och så gick jag och käkade upp det. Och så tänkte jag så här, nej, ska jag gå och fråga henne? Hon vill smaka bit. Och då hade jag liksom ätit på hela. Så bara, nej, jag tror inte hon vill ha den i alla fall. Så Händen. Nu är det dags att käka lite här på terminalen innan vi ska mot Örebro. Hej, sushi. Och det blir sushi. Vi är nästan lika, fast inte lika. Same, same, but different. But different. Oj, vad gjorde du, Charlie? Men gud vad du har dåligt bordsskick. Men gud. Nej, Charlie. Du får ta en tugg. Jag äter med fingrarna, men jag ska blanda med gaffeln. Men Malin kan inte äta med pinnar. Och Charlie är en drällapa. Det här är jag. Mannen, myten, legenden. Charlie vill berätta en fräckis här för er. Nu ska jag berätta en fräckis som min mamma har lärt mig. Alltså jag vågar höra. Det var så en stockholmare som kom på världens bästa myggmedel. Så att, han bestämde sig för att men jag åker upp till Norrland för att sälja in den här myggmedlet. Så han åkte upp till samerna och spelade sig, ja då sa han så här: jo men nej, jag glömde bort alltihop. Jo men då skrattar han som då. Och sen har han ingen aning vad han ska säga. Det är roligt. Jag lovar, jag har för dåligt. Var det så bra? Nej, det är inte klart. Ska jag börja om? Det var så här, en stockholmare som kom på världens bästa myggmedel. Så han åkte upp till Norrland för att sälja in det här. Så han åkte till samerna och frågade, men har ni problem med myggen här? Jo, värst det har vi ju så här. Och han bara, jo men jag har världens bästa myggmedel. Så att vill ni köpa andra myggmedel? Det funkar ju inte. Men om du bevisar att det funkar så ska jag köpa hela lagret av det. Så de kom överens där att han skulle bindas fast i hagen runt ett träd, naken. Och se ifall om han hade så mycket som ett myggbett så skulle han få... Då hade det liksom avbrytits, så hade han inte fått sälja någonting. Så dagen efter så kommer samerna och så säger han: ja, har haft något problem med myggen? Nej, inte med myggen, men kalven där borta saknar sin mamma. Fattar ni inte? Kalven. Jag förstår inte. Kalven trodde att hans snopp var en spena. Var det inte du fattar? Jag fattar inte vad det är. Kalven har... Nej, jag har inte sagt det. Nej, jag har inte sagt det. Fan vad dåliga ni är. Men varför saknar han sin mamma? När han hittade fel, han trodde att det var mamma. Han trodde att det var mamma. Nej men nu. Åh gud, man ska inte liksom. Den är jättekul när man fattar liksom. Men jag fattar ju. Du fattar ju inte. Men det var ju för att jag fick förklara att det var en spena. Men det var ingen poäng. Men medel och samer. Man hörde ju inte något. Vadå, pratar jag otydligt eller? Nej, men jag tycker inte du behöver berätta världens längsta historia om ting som inte hade med saker att göra. Nu kunde jag korta ner den lite kanske. Nej, men det är det som är så kul. Ska jag säga, oj han hade ett myggbett. Ja, då hade vi bara ha. Så vaknade och sa, har du några myggor? Ja, fucken. Nej, det där var nog inte våran humor. Jag hoppas någon annan kanske gillar den.
Men håll för mig tjena, då. Charlie, berätta vad vi precis har sett. Ja, men jag skulle ju skriva. Va? Fan, den här frågan. Jag berättade precis om den här artikeln om giftiga duvor. Alltså, jag hatar fåglar, det är det värsta jag vet. Och nu är det en jävla smittduva. Vad är det? Den satt här. Den satt här nu. Jag lurar Charlie att det finns en duva här som har smitta. Så man får inte andas. Alltså jag känner mig som en jävla asshole. Alltså har ni drivit mig? Ja! Vad smittduva? Är du knäpp eller klart jag ljuger? Han är lite lättlurad den här. Ja, nu är vi hemma i Örebro. Yay! Nu ska vi äta och sova. Bye bye. Hejdå. Klung klung.